Hej, då tänkte jag göra en video. Nej, Rumänien del 4. Och här är mitt smink. Här är min mascara. Ska jag lägga på lite Rocket Volym Express mascara. Ja, men jag vill ha. När jag kommer tillbaka hem då kommer jag göra en haul vad jag har köpt i Rumänien. Jag ska göra haulen när jag har åkt till Rumänien. Innan jag åkte till Rumänien, när jag var i Rumänien och vad jag fick i Rumänien och på vägen hem från Rumänien. Lite mascara. För jag vet inte om jag fått saker eller något. Jag ska visa dig Rumänien-hålen. Min Rumänien-hål istället för att visa det. Det blir jättefint. Här är min concealer från H&M. Det är fina. Det var en flicka i Rumänien som elak mot mig. Hon snackade skit bakom ryggen. Så det blir snyggt, va? Kanske jag ska lägga ett läppglans. Ja. Men jag bara fixar mig lite grann. Rose Toffee heter det läppglanset. Den är så här typ brunrosa-aktig och lite så här bronsig. Ja. Nu fixar jag mig lite smink. Nu kväll vill gå och kolla där nere hur det ser ut. Jag kanske inte där nere men kolla hur det ser ut för det regnar ute. I alla fall. Men visst blev jag snygg? Men det blev lite här svart där under. Men ja, jag får väl lägga concealer där senare. Så jag tänker det svarta. Ni ser hur mycket det regnar. Det är klokt. Jag är dyngsur. Får gå upp. Redan det är blött. Jag börjar lägga min concealer och min concealer nummer 12 White Sand. Så. Mycket bättre. Jag la in något som inte vill se. Det får ni se i min Rumänien-haul. Hemligt! Ska jag bara. Men det var min lilla Rumänien-resa. Men det var mer när jag fixade mig. Men så här ska jag brukar se ut i Rumänien. Jag ska ta concealer. Men jag ska också ta något överskugga. Först ska jag bara ta mascara
läppglansconcealer. Det är det jag ska definitivt ta. Och sen ska jag ta en perfekt ögonskugga till. Men då ses vi snart igen. Hej då! Ni kanske längtar efter de här resan del 5. Men då ses vi i 5. Hej då!